minne från min första match? Nej, det har jag inte riktigt. Men minnena börjar liksom med de här division 4 matcherna mellan Östermalm och Torshälla, fullsatt på Ekängen. Där liksom börjar ju minnena komma, att det var jäkligt skojigt att få döma de matcherna, derbymatcher, mycket folk. Så där börjar man komma ihåg lite matchen. Största domarminne, jag menar, det är de stora matcherna som man har fått vara med om. 90 000 på Wembley är ju stort. EM-slutspelet 2008 med fantastiska matcher. Det är någonting som man alltid kommer att ha med sig. Ja, jag har blivit hotad. Det är ju baksidan av det hela, där jag var morhotad och hade nödtelefon hemma i huset i 4 månader. Alla inkommande samtal avlyssnade, all post som vi inte kände igen skulle ner direkt till polisen. Man visste inte vad det kunde innehålla. Mina barn fick inte svara i telefon, mina barn fick inte hämta posten i brevlådan ifall det skulle smälla eller att de hotade pappa då. Så att det var ju jättetufft tid. Hur jag känner när jag hör publik, föräldrar, ledare skrika på unga domare. Jag blir arg, irriterad. Jag tycker det är synd. Jag tror att många unga bra domare blir förstörda redan från början och att man lägger av väldigt tidigt. Att man inte har den här möjligheten som jag fick att gå hela vägen till Wembley och till EM-slutspelet. Jag tror att låter vi domarna vara så kommer vi få fram många, många talanger som kan få vara med om det här stora ute i världen. De som springer och dömer de här ungdomsmatcherna, de är inte så många år äldre än själva spelarna. Och sen då föräldrarna tycker att det här är en VM-final för deras små barn, pojkar och flickor. Men det kan inte vara så betydelsefullt i den åldern, absolut inte. Utan jag tycker att föräldrarna ska kunna ta sitt ansvar och bara heja på sitt eget lag. Och inte hacka på den stackaren som springer där med pipan i munnen. Den här kampanjen om backadomarna tycker jag är väldigt, väldigt bra. Jag hoppas att föreningarna visar det här för föräldrar på föräldramöten. Att vi måste vara rädda om domarna. För utan domare så är det ingen match. Så är det.